Då är ju barnen i landet. Ah shit. Vi kommer aldrig komma ut. Jävlar, de ska prata då. Okej, nu ska jag välja fucking Pokémon, du. Min gubbe har AIDS, jag kan inte röra på mig. Men det står någon jävla idiot i vägen. Det är jag. Ja, det är du, Felix. Det är du. Låt mig ta bollarna. Har du fått någon Pokéboll än? Ja, men den här killen står ju och pratar i 5 år med mig. Jag hade åkt till Afrika och hjälpt 2 jävla unga jävla. Jag bryr mig inte, kom igen. Ja, humor. Jag har skrattat en gång, det var kul. Vi borde skära av oss testiklarna. Du har de bästa idéerna, Johan. Fan vad smart. Jag behöver en liten rom. Det så låter som att han har stängt in typ 250 getingar i en liten bok. Du ville visst träffa mig. Ja, kolla. Ända sedan jag var liten har jag undrat vad som egentligen hände Fabian Fälting. Tror du att du kan och vågar det? Rör på läpparna! Ja, man är ju nyfiken. Tack. Nej, pedofil, kan vi inte köra med barnen nu? Spännande. Jag blir så glad inombords. Ja, det kunde man ge sig fan på, va? Det är kallt i vattnet. 33. Men vad fan, vi har 10 meter. Här sparar du båtar på datorns hårddisk. Yes! Då kan du sen skicka över internet. Över internet. Och sen har jag sett något liknande på internet. Jag ska spara 2 terabyte med bara båtar. Alltså om jag någon gång ska ta mitt liv ska jag skylla på Mulle Meck. Ja, det ska jag fan göra. Om jag tar ditt liv ska jag skylla på Mulle Meck. Men slå på trisse. Vi spränger honom då. Ja, vi gör det. Vi spränger honom. Ser om han får sotigt ansikte eller om han står upp inälvor och bara flyger upp ut ur huvudet. Så har man inälvor. Så. Hoppsan. Hoppsan. Klicka på boken och besök hemmamelodin. Lär en Ronny att spela köttflöjten. Förr var allt frid och fröjd hemma hos Håkan. Tills den dag då hans mamma Karin blev inlåst på Dr. Maltes pressklinik. Du kan aldrig stoppa mig. Va? Superhjälten Håkan här för att rädda dig. Superhjälten Håkan här för att rädda dig. Idag är en bra dag att göra affärer. Men bara idag. Imorgon så är den asdålig dag. Vad kostar den? Den är mycket dyr. Det var allt man fick som svar. Ja, precis. Den är mycket dyr. Tänk om jag gick in i en affär. Bara, jag vill köpa den. Vad mycket kostar den? Den är mycket dyr. Jaha. Det är ett stort ventilationssystem. Djurgårdskula. Abbes raggarejs. Ska man sätta brudar? Och plocka upp bensindunkar. Annars tar ju bensin. Nej, man ska plocka upp kvinnor. Man kan använda dem som bränsle också för de kan putta bilen. Mata björnar. En tvättbjörn. Jag tror det var någon grislybjörn så vi kunde slänga ner duckjävlarna till dem. Det brinner. Åh nej! Kött. Där. Kött. Ja men kött sitter där. Ja. Han som gör rösten till kött, vad har han gjort mer? För jag känner igen hans röst som in i bomben. Det gör jag med. Ta reda på det. Det blir ert jobb. Ja. Det finns en sån här sökmotor. Bing heter den. Den kan ni väl gå in på. Där. Kuk. Va? Vad sa han? Sa han kuk? Justera betarna. Oh. Ja, för det var medan det var fel. Okay. Jag fattar att det var ett jävla stup. Jag kunde hoppa det. Titta, så att kulan träffar kejsaren utan att trilla i hålen. Ja, oh, nu blir jag alldeles till mig. Han snackar om hål och kulor och träkukar. Oh, nej, det kanske inte så. Ja, idag ska vi spela Worms World Party. World Party. World Party. World Feud ska vi spela. Nej, vi kan inte uttala det andra spelet. Så vi ska väl skapa ett par lag här. Det är fan inte lätt med dyslexi. Nej, det är verkligen. Jimmy Åkesson. Alltså, du ska ha stor bokstav. Käften! Nej, två S. Käften! Det är World Feud vi spelar. Ge en sån jävla apokrop rakt upp i Folkpartiet. Ska jag ge honom en. Vad händer med denna? Den splittras va? Jävla vad smått! Vad fan? Ja, hur fan är det jag... Du tar jetpacken nu. Ja. Så, och sen högerklicka, ta dynamiten.
Inte mellanslag. Inte mellanslag. Nej. Men! inte mellanslag! Jävlar! Du ska trycka på retur din fitta när du lägger dynamiten. Nej, men jag tryckte i mellanslag sen och så la jag det. I luften. Gjorde du? Ja! Fan! Ja, men det var inte mitt. Jo, det var det. Ta mig fan. Vi slår inte mellanslag. Vi ska... Vad ska du trycka på? Nu sitter hon så arg ut där bak. Hon är rädd. Han har våldtäktsblick. Ja. Ok, då har vi spelat Worms World Party och vi körde först till 3 och jag vann 3 matcher först av alla. Trots att Otto då kanske förnekade. Ja, jag kräver en... Vi har spelat... Nej, ja men då blir det oavgjort. Ja. Ja, alltså vad man kan säga om detta spelet är... Ja. Jag suger. Ja, nu så är det så att vi kör en liten bonusrunda. Vi ska då möta lagen som innan. Bara att den här gången så ska vi ta en shot för varje mask i ditt lag som dör. Mm, precis. Då startar vi matchen. Utu, nu får inte fuska hoppa i vattnet direkt. Kan du ta Björklund med? Nej! Åh, oh, nej! Skål allesammans. Okej, det är en till mig då. Nej, det är klart. Så Johan, ta nu! Åh nej, så kanske jag dör där nu. Jag har 3 HP kvar, hur ska jag kunna överleva detta? Johan. Nej! Nu dödade jag mig själv! Fan, om du har sånt... Åh oh, jävla vad tur han har! Satan! Nej! Nej! Ja! Nej, sån tur har man inte! 3 maskar var. Dö! Ja! Han lyckades! Fy fan! Det var jävligt ägt, Johan. Nej, inte! Åh! Oh. Jävla tur då! Fan vad vi spelar bättre när vi är fulla. Men vad fan, det var ju mig du sköt på! Ja. Ja, det var det. Det tror du. Varför blev jag så glad? kolla, han har 4 liv kvar. Fett mojen! Jag måste bara komma. Kolla! Det tog inget! Ja! Jag älskar alla. Du gör inte det. Som flickan sa sen så... Jag gör det, Johan. Nu suger han av här. Skär av dig förhuden. 2 mask. Skit 2 mask då. Detta borde vi göra ofta. Varje helg. Nu ska jag ha dig i din fitta. Nej! Skönt säga. Vi censurerar det snabbt. Ja. F***, jävel din k***sugar, jävel. Alltså det här är helt bisarrt att vi behöver spela. Dö! Jag hittade fan inte ens piltangenten när jag skulle gå med gubben. Barn, om ni kollar, gör inte detta. Snälla. Ni har gott om tid att bli fulla i ert liv, så lägg inte ner er energi på det. Men pröva hash! Jag vill bara höja ett varningens finger för det. En mask! En mask! Ska jag med? Ja! Har yes! Jag säger inte dig, drick nu din jävel! Direkt? Vad fan? Det är inte rättvist! Han spelade med... Vi spelar för Ola! Va? Du spelade med min gubbe ju! Håll käften Ola, du är full! Du dör! Du går nu! Det är din mamma singel? Men du fattar väl att du inte får behålla någon annans plånbok? Det kanske finns pengar i den! Ja, jag ska köpa potatis för dem! Potatis! Potatis är ju Håkans pappas snopp. Nu är det jul, Håkan! Så du jävla får potatis och du skriker om det. Vet du hur man får tjejer att gilla en? Tja! Jag köpte min i Thailand! Är du en äkta charmör? Ring och vinn! Vad bjuder du helst din tjej eller kille på? Herpes! Jag tror jag har pussjukan, säg till honom. Pussjukan? Vad är det? Bara kom hit så ska jag visa dig. Han är invalid. Jag minns att han spelat mycket bättre. Ja. Nej, inte det inte. Sa Alfons pappa. Ta den med dyrken med. Eller bara öppna den. Kolla! En telefonbok. Va? Jävlar vad exalterad han blev. Där ligger pollen. Den tar vi! Ah! Man behöver inte ens vänta på att hon var ute på rummet. Den tar vi! Den blir perfekt! Ja. Till vadå? Ja. Berätta! In och kapa detta stället. Ja. Det ser inte ut att vara viktigt.
Ska ni leverera något eller? Varför är han amerikan i London? Ska du leverera något? Ja! Våldtäkt. Herregud! Rädda mig! Herregud! Rädda mig! Don't move! Jag älskar att han sa don't move, men man rusar ner. Han drar vapen. Det här är en sån bossfight som man måste spara innan. Nej, ta henne! Jag tror faktiskt att hon ska skita. Hon ropar liksom för att hon har fått förstoppning. Fint kött. Snuskubbe, hon är för ung för dig. Så nu skiter jag i det här, nu ska jag gå och skjuta mig. Hej! Ja, hej då. Ja, jag sitter väl här och kollar igenom lite då. I kylskåpet finns alla tänkbara varianter av goda Onsala pålägg du kan tänka dig. Onsala? Korv! Vi måste ha korv! Korv, det är ingen maträtt. Det är en livsstil. Ja. Hej! Från början var det meningen att han skulle bli bonde, men han ville hellre ut och se världen. Cool. Efter 2 år tyckte han att det var dags att öppna en egen affär och bestämdes för att göra det i Borås. Han ville resa över världen, han tog det till Borås. Han kom inte längre. Vi kör memory först, känner jag måste friska upp skallen lite nu. Du har verkligen ett riktigt korvsinne du, Johan. När jag var 3, så bara... Mustesmak! Är lite syrlig! Det snöar! Vad är det? Julgranskula! Nu är det julhundens tur, tror jag. Nu vill sex. Nej, den här jävla typ Digimon. Digimon är jag. Men också. Förkittlade i magen. Det ser ut som de verkligen har typ någon sjukdom i ansiktet. Deras muskler, va? De måste börja ta stedkampsprutan. Femman nu. Det bästa med 5 är att det nästan är 6. Vilket år sändes den första julkalendern i radio? 46, då gjorde de Hitlers jul. Nej, vi gissar på det. Nej, 52. Vilket är det rätta namnet på julleken? Är det en jullek? Björnen sover bara. Nu alla barn tar vi och fram julgranen och så kör vi lite Björnen sover. Här har vi vår fulla släkting Gösta. Lägg han där. När han vaknar och springer vi. Nu ska... Alltså, inte för att vara sån, men... Jag känner igen det här konceptet någonstans. Typ någonting med en gurka. Och någon som heter Fistboy. Jag som inte vet vad Fistboy är. Googla det. Jaha, är det ett stort ventilationssystem? Det kan det vara. Åh nej! Jävlar! Det är pedofilfarbror! Nej, hjälp! Nej! Ah! Ah! Hjälp! Vad i helvete? Fy fan vad äcklig han var! Nej! Men vafan, det är 2! Va? Nej! Vad i helvete? Nej! Nej! Det är gangbang! Nej, för helvete. Nej, nu skiter vi detta, eller? Bara en nivå till. Jag lovar. Sen ska jag gå och lägga mig. Jo, nu är det fast, Johan. Jag tar mitt liv. Jag går in och ger mig hjälpchock och så. Annars hade du startat om knappt här uppe. Käften, ja. Du ska vara så jävla vis ut, du vet du det? Fan vad jag ska få stryk nu, Syran. Eller bara vara först upp med... Aj! Som satan, ett jävla röv på mig! Au! Nej, det är jävla! Det är jävla! Visa att du är man! Oj, var webbkameran fortfarande på? Vad fan tog min mössa vägen? Kinda mig, jävla! Jävlens jävel! Helt jävla fucking omöjligt! Jag sitter och käkar salta pinnar, det är inte ens juligt. No. Hjälp! Hjälp! Det är fan Avicii. Vad är det för jävla spel? Nej, vi har bara drygt julmust, jag lovar! Hur förklarar du då den här tomma flaskan? Sluta Johan, sluta! Alltså, jag fattar inte... Vad är det för fördomar man har mot folk om man tror att de är onyktra? Jag skulle aldrig i hela mitt liv vara otrogen, onyktra i game time. Johan, bara så vet den här game timen. Det här händer. Så kommer du vara otrogen i alla fall. Ja. Sorry. Man trycker på den, så tar du den.
Alltså jag vet inte varför jag sa att jag kunde det liksom. Nej, vi har absolut inte en guide på en telefon som Johan har i handen och läser på nu. Nej. Svara i telefonen och köksdörren öppnas. Vad fan? Hur fan ska man kunna veta det? Jaha, okej, det ringer. Ska jag klicka på klockan som är sju? Ja. Jaha! Den. Yeah! Klockspel. Jag är livrädd att det ska komma något jävla skit. Om det är någon som vill hålla om mig bara, så kan ni nå mig på Snapchat. Jag heter Ola fan. Var det dumt att säga? Nu går vi upp för trappan. För nu är där trappsteg. Och det var där inte innan. Jag går ner här nu. Jag är lite rädd bara. Det står ju klart och tydligt keep out. Så nu tänker jag inte vara den som inte lyder skyltar liksom. Nej, så nu precis. Går vi tillbaka. Fritzelkällan är det. Alltså detta känner jag inte. Åh! Åh oh, nej! Här kommer. Fuck. Det är alltså såhär. Jaså du, limmel. Du ska bli min fru. Oj. Ja, nu ska jag köpa den i r***an. Det är greven, så därför han blev skelett. Han bara spräckte all sin hud. Okej. Okay. Du, Lasse, gillar du bajs? Ja. Banane och jag höll på att bli knottriga. Vad höll han på för typ harpes eller någonting? Han går ju som en jävla hösäck. Jävlar vad Lasse lassar. Den där bananen var en blöten. Va? Vad fan var det? Den där bananen var en blöten. Vad fan är detta nu då? Ja, det är mastermind. Skit Johan. Fan han. Oh! Jag var aldrig rädd att vi inte skulle klara det. Nej. Mm. Toppen. Okay. Vadå toppen? Vi klarar inte det. Det handlar ju inte om att vinna. Nej, det handlar om att ha roligt. Ja, precis. Och det hade vi inte. Ja! Ja! Roger, han är ständigt hungrig. Men han är ju vegetarian. Jag sitter med en jättestor apa här uppe och hänger ner pungen. Ja! Och när han väl tänker så ser det ut som han skiter. Ja. I det här spelet ska jag försöka ta bananen från den retfulla lilla apan. Ta upp han! Ta upp han! Johan, ta upp han! Jävlar, du ska koncentrera dig till honom. Du satt såhär typ. Nu kära barn, ska vi gissa vad bilderna föreställer. Kan det vara en pinne? Vilken typ av person är det här spelet till för? Alltså, det var en riktig mus. Oj, alltså, kan du köra hål i honom? Det var inget förresten. Vad fan har hänt på... Är han spöken nu pappa? Åh, jag kan relatera till detta. Ja, no, Willy. Gå till White Trash-huset, där till vänster. Jag drömde en massa. Jag tror att han har sniat som in i helvete på någon tyngre drog. Till Håkan. Alfons. Var får du Håkan ifrån? Han ser ut som en Håkan. Det finns väl ingen jävla unge som heter Alfons. Förutom du som heter Alfons och kanske tittar på detta. Men... Och gråter just nu. Men jag heter Alfons. Det är för mig är du en Håkan. Jag ringer någon annan än sustanten. Kan vi inte leka? Jag kan komma hem till dig. Jag kan komma hem till dig. Håkan svarade. Hej. Och ungen kom så snabbt. Han var redan i halva vänta. Åh jävlar. Smoke weed every day. Oj, vilken aptit. Han lyfte skeden en gång. Vilken aptit du har, du brukar aldrig äta någonting alls. Nu rusade en stor en in. Vad? Hjälp! En stor en. Skitsosagan. En stor en. En stor en. Det är jätteroligt att titta i Björnes fotoalbum. Han bara snokar bland hans grejer på vinden. Fotoalbum. Han sitter och skiter där bara, kolla. För pilarna. Tack för att vi får vara med och bestämma det. Färdiga, klara till gård. Hur styr ankan sin båt? Mindpower har sett hennes ögon. Sant, sant. Tänk om Pytte är pirat. Han har en krok på armen som han har kört upp. Det kan ju förklara varför Anki har så jävla ljus röst. Jag Terminator Anki. Vad vill du att vi ska göra nu? Sprängd anka vore väl gott? Ja. Nu liknar du Musse Pig. Copyright stöld. Nalle
du ser ut som någon som jobbar på restaurang. Va? Vad vill du ha äta för någonting? Vi har sås. Och kastrullen. Och det är kastrullen. Det enda man bara, det här var ingen bra idé. Mamma, ring polisen. Är det den som är, vad är det, pitten? Vi trycker på det och frågar sen vad det är för något. Bingo snor, bingo är roligt, det är lagom för vår ålder. Nu ska vi spela bingo med Ernst och tanterna. Så han, Ernst verkar vara en lycklig kille, lycklig man, gumme. Där retar du tanterna. Varför är du så skrinklig? Är du död? Vi skulle ha ett ostbågar, men. Jag gillar inte ostbågar, men jag gillar ostbollar. Jag gillar inte långa böjda pojlar, så därför gillar jag bollar istället. Hej och välkommen till Game Time! Jag är glad att de skäller ut varandra, inte oss. Men Johan, det är ju du och jag. Det är vi ju fan. Ja, du har en röd skjorta, jag har en blå skjorta, så då är vi Romel och Rabalder. Ja. Omedvetet, fan vad nice. Jag ska skriva en fanfiction om Romel och Rabalder. 70 sidor. 70 sidor? Ja. Den ska heta Rabalders ostbåg. Varför står det en dynamit där? Ingen ifrågasätter det. Det bara låg en fucking dynamit i skogen. Det är en skola. Jag är rädd. Vi måste hitta något skitbra som får, ja, som får massa likes på Facebook. Fan vad dålig fantasi jag har med namn. Mina barn kommer typ heta sån skitfil som Johan eller. Vilka ska vi följa med då? Om man möter någon på stan, vad följer man helst med? Ett par främlingar eller ett par elefanter med keps? Jag har ju valt männen, men... Ja, det vet vi inte. Gnugga geniknölarna, för nu ska vi hänga gubbe. Ja, doktorn lyssnar på hjärta och lungor med ett... Öra! Man kan väl för fan inte lyssna med ett stetoskop? Alltså, det förstärker ljudet, du lyssnar ju med örat. Stetoskop. Vad är kallt och gott på sommaren? Ska ju penis. Det får plats. Ja. Penis. Penis. En fransk sådan. För att höra behöver du ett stetoskop. Tydligen. Stor, gul och varm är en kuk. Ja, långt ner alla där bak. Det är barnen som kör och pappan är full i boxen. Jag vet vad det var att hitta en mack i äppet. Hitta dig i sin säng. Någonstans har vi gömt ett par riktigt stora överraskningar. Jag hittar alltså hans byxor. I dypöl! I dypöl! Framför stenen med apan! Framför stenen! Jag tänker bara på Gunde. Framför stenen med apan! I dypöl! Har du tagit hatten? Ta hatten. Va? Åh, vad bra att du är här. Den sötaste flickan av allihopa. Ja, Emmy, just det. Hon har frågat mig om jag vill äta bakelse med henne på konditoriet. Vad var hon hette? Emmy. Var det? Ja. Hej, Emmy. Skulle det stå där på allvar? Jag kommer till konditoriet. Putt. Fan vad tråkigt, man skulle ju få skriva själv. Vi ska servera kafégästerna det de vill ha. Om någon får vänta för länge blir de arga. Det är inte bra. De blir arga på barnen. Barnen, skynda er nu, jag är hungrig, jag vill ha min ostmacka. Jag är sulten. Det var då jag upptäckte att alla mina goldbrattwurstspeciale var stolen. Här finns ett papper som ser viktigt ut. Det tar vi. Det är hans faktura. Gunther har försäkrat sina korvar för massor av pengar. Vänta, kan man försäkra sina korvar? Men varför har inte sagt detta? Tänk så får vi så här koordinaterna till Hitlers bunker. Ja. Det är min mormors gamla guldklocka som har blivit stulen. Ja. Så det var den gamla jävla kärringen som gjorde det. Halt upp med händerna. Det här är en av de mest efterspanade skurkarna just nu. Det är det här spelet Hannibal Lecter. Kommer bara blinka till, nu blir det sant. Sen kommer det helt bara, när allting tänds igen så kommer det typ Lasse så bara typ ligger där typ med halspersonen helt uppskruvad. Eller så blir det helt svart. Ja. Sen så får man se en bild från ett riktigt mord som har skett i verkligheten. Bara, oh my god, nej. Idag ska vi spela Här kommer Pippi Långstrump. Och det är faktiskt mitt gamla spel som... Som vi har fått från vår langare. Som vi har fått från vår langare.
Och jag kommer faktiskt inte ihåg alls hur det ser ut när man startar spelet eller någonting. Så det blir spännande. Har du spelat det? Nej, jag har aldrig spelat det. Jag vet inte vad det är. Jag gillar bara rödhåriga små töser. Ja, men det gillar jag också. Ja! Det här ligger mannen. Vad händer om man trycker på honom? Där ligger farbror Gustafsson. Kom, så går vi och matar honom. Jag har massor med godsaker i fickan. Men saker hon har i Nej, fickan, sa hon. Man får inte mata folk när de sover. De kan ju kvävas. Men ta hammaren. Följ med på en rithuvud, ja. Okej, hoppar du så står jag. Går du hästarpallen? Starta spelet. Inte kan lilla gubben fortsätta utan skor heller. Men för fan. Det kan han visst. Jag vet ingenting Bullshit. Om hästar. Jag vet rätt mycket om hästar. Jag vet bara att hästar inte kan springa utan ben. För när jag brukar slita benen av dem så ligger de där sen. Tommy! Annika! Fan, alltså du vet sådana här ritböcker. Ja. Fan vad jag hatade när folk ritade utanför linjerna. Jag blev så jävla förbannad när jag var liten. Men de kanske ville liksom rita bakgrunder? Nej. De var bara dåliga. Okej. Lita i tunnan, vet jag. Ja, jag hittar prylar där, ja. Hjälp mig att stänka ner Tom och Annika. Yes, wet t-shirt. Du kan styra med tidtangenten. Det gillar du där. Är det här som kallas watersport? Vill du spela igen? Nej. Så klicka på mig. Jag vill inte spruta på barn. Vad är det där då? Fan, jag hatar barn. Nu ska vi se hur Tom och Annika har det med sin mässling. Oh, jävla fönstertittare. Bara klättra upp och bara. Måste kolla in i deras sovrum. Klämmer jag. Så här ser man ut när man ska börja suga k**k. Och det här. Det är efteråt. Nu behöver du bara klicka på mig så blåser jag bubblor. Påminner om någon. En opa. Jag eller dö, Jola. Åh nej. Rasism. Vi kan inte göra någonting med den. Vad är oddsen att det är en svart och man kan inte göra någonting med den? Mm. Men de sa ju det att Astrid Lindgren, hon var ju en rårasist. Ja. Och sparkade på alla som inte var från Sverige. Är det? Jaha, man ska klicka dit man ska hoppa. Det fattar inte jag. Jag tryckte bara på mellanslag så bara hoppa rakt i döden. Upp på hästaröven. Nej men det var Jösses, vilken stor pizza! Pedros pizza, nej, Pedros pizza! Här kommer första receptet. En... Men det ligger en lök där, så bara den kan välja mellan. Jag fattar inte vad det var för någonting. Jag tror det var ett gummiband eller en kondom som har spruckit, men... Kan du säga kondom air condition, vet du? Ja. If you like it, you should put a ring on it. Men vi skulle bara ha en ju. Ja, men kan du dra åt helvete? Det blir en god pizza. Åh, oh, precis som önskar. Två svampar. Sluta. Men vad håller du på med? Du kan också glädja andra som på denna jorden. Banda gör du alltid om du är riktigt glad. Hej. Varför hälsar du inte på mig? Varför hälsar du aldrig när jag hälsar? Du är inte min vän. Har du några erfarenheter av Dora? Tyvärr så har jag det. Typ så här, det gick ju typ så här varje morgon när man skulle till skolan. Och det var inte när jag var liten, utan det var typ när jag gick så här på gymnasiet, slutet på högstadiet, något sånt där. Så man satt ju bara och typ så här mobbade Dora för att hon inte sov hennes vänner. Yeah. Bara till exempel så här. Bara, åh nej, var är Boots någonstans? Bara, står fucking bakom dig. Liksom. Det är bara att vända dig för fuck's sake. Jag måste ta tillbaka mina böcker till min. Hon ser så sjukt målisk ut. Hennes ögon bara. Boots, hey, jag ska ta dina stövlar. Dora måste hitta något att vattna med i Isas trädgård. Där är den. Isas trädgård? Där är den. Varför hans ögon så jävla blazigt där? De är så jävla ur fokus. Fast jag menar, hatten kan man faktiskt vattna med. Ja. Om man häller vatten i hatten så kan man hälla få något. Hoppsan! Den kommer inte vattna trädgården. Alltså, de vill väl att barn ska vara kreativa. Jag menar, det där är en kreativ lösning. Barn ska bara klicka på rätt ställe. En vattenkanna! Perfekt! Perfekt! Swiper inte stjäla! Swiper inte stjäla! Jag ska göra det när någon gör ett helikopterrån och sånt där. Kommer in på banken och bara, tjuvar inte stjäla! Tjuvar inte stjäla!
Men jag måste plocka upp mina vänner på vägen. De vill också bli räddade grodorna. Nej, fuck dem, det är bara grodor. Ja då, så rädda mig. Nej, nej, det kommer inte hända snigel. Donda esta das biblioteca. Där borta är det. Där är biblioteket. Vänta, jag hörde någon. Det får fan, bara vända dig om. Ni hann precis. Bra, de är alla här. Tack Dora. Tack Dora. Hej, mitt namn är Ola och jag har länge haft en dröm att åka till Johan och spela. Men inte fan orkar jag åka cykel dit. Det är ju ta mig fan där borta. Häng på. Nu ska vi välja ett namn här. Vad ska vi heta? Ja, när vi spelar båtar heter vi Båtjocke. Båtjocke. Vi får väl ha något liknande namn. Vad kan det vara? Kan det vara Biljocke? Nu rullar vi ut den. Ska tufta han ut den? Funkar den inte? Nej, han får dra upp den. Han får, du vet, som en sån leksakspel. Han får dra den bakom. Ja, ska han åka 4 kilometer måste han dra den 4 kilometer bakom. Och då kommer han tillbaka. Det är tanken varför man gör. Ja, vi hade ju ingen rap. Nej. Jag kom på det när han ofta han inte säger det innan han kör iväg. Utan han måste bara köra och skruta hela bilen. Här var det då för lerigt. Vi får inte köra någonstans. Men det är bara för att inte köpa delscenen. Ja. Tack du Mulle för att du hittade en salka. Du ska få den dunk bensin för besvär. Va? Nu kan jag få det iväg ännu längre. Ja jävlar. Vi hade ju kört så långt. Åh oh yes, nu kan jag plocka ner kattjäveln. Kattajävel! Och nu ska vi erigera vår stege för att få en pussi. Precis. Och sen, det kunde man animera, men inte att benen rullar in på utställningen. Fan vad gött, nu slipper vi träffa henne mer. Ja, vi fick ju inte ligga ändå. Jag menar, varför ska man då känna en tjej? Oh. Till alla mina tjejkompisar vill jag säga förlåt. Utu, förlåt. Ja. Och mamma. Där ligger raserbanan. Raserbanan var det. Vad är det? Vad är ett poäng? Vad då? Jag sa, man kan inte lita på folk med glasögon. Nej. Alltså varför gör jag så här? Varför förelämpar jag varenda jävel som finns? Jag försöker bara skoja, men det blir ju till sist till att jag slår folk. Jag menar, jag tål ju inte dig Johan på grund av din frisyr. Nu kommer han igen. Hörru Mulle. Hör du Johan? Ta hunden. Är det en chihuahua? Annars vill jag inte ha den. Då kör vi över den. Den luktar ju säkert äckligt också. Strålande. Bara en kroppsdel kvar att samla in. Måste han så här lotta igenom alla kroppsdelar nu när det bara är en kvar? Vilken kan det bli? Oj, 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 vad spännande. Ingen aning. Jag måste kolla också. Wow. Åh, fan vad läskigt. Det är Saurons öga. I see you. Oi. Eller så är det något helt annat som öppnas. Brun öga. Dr. Harvey och hans dotter Cat skulle flytta till gamla godset Whipstaff. Tryck på Cat. Är inte den Cat, den andra Cat? Ja, okej. Okay, det är Cat, det är Cat. Okej, okay, fan vilken förvirring. Ja. Tryck på Cats mus. Nej, nej. Men jag vill att den aldrig är. Okej. En tjej. Wow. Pervo Kasper. Ja. Kat tyckte om rummet. Hon kände sig nästan som hemma igen. Jag snart känner Kasper på henne. USA. USSR, USSR. Nej, vänta nu. Det är samma sak, va? Det är samma sak. Det var sängdags. Kat tuckte om rummet. USSR, sa du inte det? Hon kände sig nästan som hemma igen. Va? Det här är Sovjetpropaganda. Det här är Sovjetpropaganda. Alltså, vad fan? Nej. Simba vill inte, han blev snurrig. Om du var en riktig pojke och inte ett spöke, då skulle jag gärna bjuda dig till min fest. Det är bara för att han inte har någon penis. Nej, ja det är det. Men kolla den fina.
svansen typ. Ja, alltså, det, eller, den kan man använda, den kan man bara in. Casper fick en lysande idé. Han berättade för Kat om en maskin i källaren som kunde göra ett spöke till människa. Vänta, vadå? Han har hela livet så här, jag vill bli människa. Och så bara helt plötsligt kommer han på så här, ja, det finns ju en maskin i källaren som gör att man blir människa igen. Men den bara står där. Den har inte kommit till användning. Det är ju ingen som vill använda en sån. Det finns ju sådana risker, du vet. Precis. Man kan ju bli steril. Då är det bättre att vara död. Ja. Pappa! Far! Det har låtit så mycket bättre. Pappa! Cat! Kommer inte använda den på Hitler eller någon annan person. Någon annan person. Du får ta hand om passen, sa rutan prickan och randan till busiga Klas. Gör du det, ska vi sjunga en sång för dig. Hurra, sa rutan prickan och randan. Och så sjöng de. Nu ska vi ha semester. Men är detta alltså flickorna som sjunger? Så där rutan prickan och randan sjunger tillsammans. Alla tre, det låter som Läseberg i högen. Alltså, liksom, vad fan? Tänk alla småflickor som är besvikna och de ska lära sig sjunga och sånt. Och så bara låter de inte som Lasse Berghagen. Det är sjuka ideal man måste leva upp till. Bro, titta på båten där nere. Så liten den är. Men är det inte hunden Orvar som ligger där och solar sig? Vad fan kan han se det? Ja. Precis. Bara, det där är min hund. Va? Nej. Och förresten var den ju liten. Det där var ganska stort. Ja, jävla nära körde de vann. Ja, exakt. De flyger typ 2 meter upp i luften. Det ser ut som myror. Det är myror de ser. Nästa dag gick de på restaurang. Jag hoppas maten smakar bra. Så de lurar barn. Jag tror att alla är i alla länder på svenska. Ja, det, jag vet inte. Det kanske är bara Skåne de åkte. Ja, de åkte. Smakar det bra här eller? Ja, det var stort där var ni. Ja, ja, ja. Redig båt här. Margaroner och köttsås. Men det där äpplet har nog lite väl mycket kemikalier i sig. Jag tror han det. Ut du. Har du jagat idag? Yes. Vad har du jagat för något? Yes. Hej och välkomna till årets första julgame time med mig och Utto här. Och idag ska vi spela Petsson och Findus julkalender. Woop woop. Är detta något spel du spelat? Nej. Mm. Ja, alltså egentligen, julkalenderspel var ingenting jag hade. För mina föräldrar hatade mig. Jag har i alla fall spelat detta innan och det ska bli kul att köra det igen. Jag tycker väldigt mycket om Petsson och Findus. Så nu har vi laddat upp med pipparkakor och, glugg. Glugg, precis. Besvärlig. Inte svårighetslagrad. Besvärlighet. Och denna. Oh, jag kommer ihåg detta. Det är skitsvårt. Det är så här CS med höns. Okej, okay, medan ute och värmer glögg så kör jag nästa lucka. Fan, jag stör mig på honom. Alltså han är så dryg. Han är ingen kompis. Okej, alltså jag är tillbaka nu. Det enda man får göra i den här luckan är att man får lägga detta 9-bitars pusslet med prillan. Och när man är klar med det får man lägga det igen om man vill. Findus och Petssons julgran, del 1. Oj, oh, shit. Hjälp oss att bygga den finaste julgran vi någonsin haft på gården. Fin gran. Det var den finaste granen de sett. Det var den finaste granen jag någonsin sett. Ja. Nu ska du spela på min fiol. Hej, jag heter Kalle Moreus. Jag heter Kalle Moreus. Har ni sett mitt program Moreus med mera på SVT1? Jag är fan folkkär. Rimmar rätt. Kackel, kackel i kuk. Hönorna får ett kuk. Eller kuk eller jul. Hönorna får kuk i jul. Yeah. Ja, då slår vi in den. Nu duschar vi. Vem är med i produktion? Jag suger. Ja, men det var ju där uppe. Alltså jag, för fan jag bara krossar den här. Jävlar vad jag krossar den här. Shit! Jävlar vad jag ägde på mig. Shit! Bra! Du klarade Lucia med Morit. Varför står det Johio? Nej. Julio. Filaste jävla pepparkakshuset jag har sett. Men vad bra! Jag försökte ju. Och sen får man bygga samma igen om man vill, men det vill vi inte. Men det blev en fin kyrka i alla fall, det blev det. Oavsett vad Otto säger eller inte så... Jag hatar dig, Johan. Det här är Petssons portabla brännvinsmaskin.
Så man puttar iväg så, brum, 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 så åker den till husen och levererar glögg. Pelsvinens julgran del 3, då får du köra den. Nej men vad fint! Tumme upp för vår snygga gran, kom igen nu. Likea den, dela den, sprid den till kompisar, printscreena den, skriv ut den, häng upp den i julgranen. Fintet kan inte hänga där. Nu kan vi börja. Nu kan vi börja, från Falun. Jävla f***. Det här är ditt första tröstuppdrag. Det här är Bobos farmor. Hon behöver tröstas därför att hon blir så ledsen när hon får reda på allt elände som finns runt om i världen. Det finns så mycket som farmor vet som hon egentligen inte vill veta. Nu ska du leta upp den du ska trösta. Där. För att samla trösthjärtan här ska vi försöka sparka iväg bollen innan jag tar den. Du är för snabb. Kan han komma på två ställen samtidigt? Det kan jag. Alltså det krävdes inte så mycket för att hon skulle bli glad. Man bara sparkade på några bollar i en liten stund och sen så bara, åh, jag är glad nu! Nu är jag glad! Nu dör inte barnen i Afrika längre, nu är jag glad! Trollning ska man heta om man har en pizzeria. Är det snyggt när jag har bandet så här? Är det du som har en Staffan? Så här i juletid så är man ju alltid lite kort. Är du redo? Han kan inte bli lycklig. Thomas Ravelli hade inte tagit den. Nej, det hade han inte. Han spelar inte någon jävla knatte fotboll. Vad är detta för jävla snyftkalender egentligen? Alltså... Ja, juletid. Ska ju alla vara glada från början. Åh, ja, det är jul. Nu ska vi vara glada och dricka glögg och bli för fulla och knulla med farmor. Eller någon annan som man är med i släkten liksom. Ja, så. I alla fall i Skåne är det ju så. Ja. Eller, ja, Östra Göinge. Den koden gick inte! Ja, men förlåt, för helvete då! Vad spelar för fan? Ja. Bobo ligger i koma så du får fixa och laga lite rör igen. Oj, nu rinner tårkanalen här. Det är som en men så här, i framtiden bara, ja nu ska vi googla det här spelet som jag spelade när jag var i din ålder. Ska vi få se, ja, här är några killar som spelar det. Game time, det verkar lite roligt. Och så sitter vi här och bara, ök! Rött i hit, fem fin fel. Ja, fin fin fel. Fem fin fel. Fan vad kolla, han står där helt med bara... kuken framme. Han ser ju skitkort ut. Det gjorde du bra! Woo! Nästa lucka! Det är du som är på 19 nu. Barn! Fan döper sin unge till Bobo. Det är som att döpa han till Bo fast två gånger. Hörru du, försök att slå med en kul övning. Sin livlös. En kul övning eller en kul övning, jag hörde inte riktigt. Det måste vara dialekten, han är ju dum i huvudet, lär dig prata svenska. Har du på både dagen och natten? Stånd. Ja, finns inte med. Stånd, ögon, öron. Nu har vi tröttat den här söta mannen. Han var så söt. Och det är ju tur, för jag har lite papper. Man såg inte det så bra. Fan. Ja, jävla k***, nu har du det perfekt upplagt alltihopa, jävla m***. Jag ska bara...